1 minutt til program 0. Her går det unna. Han har fått sin stand igjen. Webster, come on for the info. Han stående, ned til hendene. 1 meter ned utan problem. Oj! Hon går, det går full. Hon fick med en styr. Visa blå tekniken och blå. Det är lika jämstöd!